I thought that we had something special. I thought I handled this so well. I know we had the right intentions, but somehow it came to an end. I was looking for a remedy. God morgon på er och välkomna tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Jag sitter och kollar på lite Big Brother, vi har precis käkat och jag tänkte att jag skulle ta tag i Alice inbjudningskort till hennes ettårskalas. Jag har valt att till, vi kommer att ha två kalas, en för liksom vänner som är lite mer barnkalas. Och sen kommer vi ha en som är mer för släkten och familjen och sådär. I och med att vi inte bor jättestort så känns det liksom bäst att dela upp det i två. Så det är lite mer för barn och mina vänner och så på ett. Och sen familjen på det andra. Jag tror att det kommer bli jättebra. Och därför till familjen så har jag valt att göra inbjudningskort. Alltså fysiska inbjudningskort. Jag vet att det uppskattas mycket av familjen. Man kan spara kortet. Sätta det på kylskåpet eller rama in det eller göra vad man vill. Och sen till vänner så har jag gjort... Jag har också gjort så här fina inbjudningskort. Men det kommer jag skicka ut på sms istället. Jag tror att det här är 10 stycken. Nu är det ju inte 10 stycken i min familj som ska komma. Men jag tänker att... Jag måste sätta mig och liksom leta upp alla adresser. En del adresser kan jag ju utan till. En del personer ska jag ju träffa innan och känner att jag kanske inte behöver köpa frimärken. För jag kan tycka att det är lite onödigt. Jag tänker att jag ändå ska skicka iväg dem här idag. Vi har liksom inga planer alls idag. Jag tänker att... Då får man ju ta tillfälle i akt att göra lite såna här saker. Alice har haft ytterligare en tand som har spruckit igenom och hade feber igår. Så hon somnade vid 8, vaknade vid 9, somnade om vid 2 i natt. Så därför kände jag att idag gör vi ingenting. Vi är hemma, vi myser, vi bara tar chill. Vi var inte ute igår för att det var en sån jäkla storm. Så jag tänker att vi ska ta en promenad och köpa lite frimärken och posta dem här. Och då kanske vi även kan ta en sväng förbi lekparken eller göra någonting. Jag känner att det verkligen skulle behövas att komma ut och få lite luft. Och jag tycker man mår så bra av bara en promis. Det är faktiskt sånt som jag kan göra sådana här dagar där man inte har så mycket annat för sig helt enkelt. Jag ska göra klart dem här och sen så får vi se. Vad vi gör, helt enkelt. Jag insåg att det var ju bara 4 kort som skulle iväg. Eftersom att det är ju familjer, liksom. Så att jag har väldigt många inbjudningskort kvar. Och jag tror att det kommer räcka om jag skulle faktiskt skicka ut dem också. Så jag funderar på, för det är ju samma datum. Det är bara det en annan tid. Att bara stryka över och ändra tiden. Och faktiskt skicka ut en fysisk inbjudan till alla andra också. Jag tänker det är ju ändå lite extra att få en inbjudan. Vad ska jag göra med dem annars liksom? Ska jag bara låta dem vara? Jag tror att jag gör så faktiskt. Så jag ska sätta mig och leta på ytterligare några fler adresser. Jag går och kollar på nu 2 stycken PH-avsnitt och jag är så fast. Så nu är alltså både PH och Big Brother som jag håller på att kolla på. Och jag är så lycklig. Ni som är också mammaledig kan säkert relatera. Att man blir så glad när det släpps liksom serier eller så här reality-grejer och sådär. Så man liksom har någonting att aktivt följa. Man blir så glad för då kan man liksom fylla ut vardagen lite med lite sånt att göra om dagarna också. Ha i bakgrunden när man går och städar eller när bebisen sover eller liknande. För övrigt så har jag skrivit de flesta inbjudningarna. Några adresser fanns inte på Eniro så därför har jag frågat några av mina vänner nu vad de har för adresser. Jag ska göra mig kortfattad. Jag håller på att sminka mig för att jag har ju frågat som sagt på Instagram vad ni vill ha för videos. Och det är jättemånga av er som skriver att jag ska reagera på mina gamla YouTube-videos. För att när jag gick på gymnasiet så började jag lite med YouTube. Jag var väldigt feg, vågade inte riktigt. Jag gjorde det typ väldigt halvdant. Men jag gjorde ändå några vloggar och jag la ut dem. Jag har tagit bort jättemycket videos som jag har lagt ut. Jättesynd att jag inte gjorde dem bara privata utan jag såg verkligen bort dem helt och hållet. Men det är ju lätt att vara efterklok, men så gjorde jag. Några av dem har jag sparat och därför tänker jag att jag nu när Alice har vaknat ska sätta mig och reagera på en video. Jag kan inte garantera att den kommer komma ut för jag har aldrig liksom reagerat på någon video. Jag vill bara se till att liksom allting funkar som det ska. Jag har kollat igenom nu i redigeringsprogrammet att det funkar och jag tror att det ska funka. Men jag vet liksom inte vad det är för innehåll i den videon än så att vi får se om det blir någon video av det. Men tanken är att jag ska försöka mig på det i alla fall. Så jag har bara så här fixat mig lite snabbt. För det är tanken. Jag
hade faktiskt inte alls tänkt att vi skulle spela in en sån video. Eller alltså någon annan video än den här vloggen idag. Men nu blir det så. Och jag tycker att det ska bli kul och prova. Så får vi se. Är det tillräckligt okej så kanske jag lägger ut den. Jag har spelat in videon. Det gick jättebra. Jag vet bara inte hur det blir. Men vi får se helt enkelt. Nej, men det är inte kul att klä på sig. Tänkte att vi skulle gå ut en sväng. Dels så kan jag gå och lämna 2 inbjudningar. För att det är liksom här i närheten. Och då är det bara onödigt att posta dem, tänker jag. Och sen så tänker jag bara att vi ska typ gå en liten promis. Kanske gå förbi lekparken och åka lite rutschkana. Lite så tänker jag helt enkelt. Light me up, don't you stop. 'Cause tonight it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride. Hej, jag har precis fått hem ett brev ifrån er som jag har lite frågor kring. Nej, jag förstod inte riktigt vad som menades eftersom att ni skrev att försäkringen inte täcker på grund av hennes allergier och så vidare. Jag måste be om ursäkt, jag har tårar i ögonen. Som ni kanske ser. Gud, vad töntig jag är. Men, alltså jag blir så ledsen. Har man barn som föds med allergier och så vidare så funkar ju inte försäkringsbolagen. Alltså förlåt, men jag blir så arg. Alltså jag kan ju inte rå för att min dotter föddes med allergier. Alltså det är inte hennes fel liksom. Jag måste samla mig lite. Så här är det. När Alice föddes så föddes ju hon med mjölkproteinallergi. Och liksom redan på BB så var vi på massa undersökningar och så vidare. I och med det här så hade hon även kraftig viktnedgång och inget försäkringsbolag ville ta emot oss, kan man väl säga, överhuvudtaget. Och det ena ledde till det andra och jag fick ompröva ganska många gånger på de flesta försäkringsbolagen. Till slut så gick det igenom, men det var många om och men, kan jag säga. När det sen har gått igenom så kände jag, men gud vad skönt, då kan man liksom släppa det. Men det var en process att kunna försäkra Alice i och med att hon hade sina allergier och så vidare. Och att det liksom kom innan jag tecknade försäkringen. Nu kommer säkert någon här som jobbar med försäkringar att skriva till mig och tycka att jag har fel. Men det här kanske jag hoppas att någon förstår min frustration i också. Grejen är då att i det här brevet, jag kan läsa för er faktiskt vad det står, så att ni får höra med deras ord och inte med mina. Där, ska du höra sista? Då står det så här: denna försäkring är inte rätt ersättning för atopisk sjukdom, inkluderar astma, eksem, allergi och födoämnens intolerans. Det känns ju bra, för jag har astma. Alice har födoämnens intolerans, vilket är en allergi. Bara där blev jag otroligt irriterad. Sen så fortsätter jag att läsa det här och då står det: rätt till omprövning när barnet varit besvärsfri i 3 år. Efter normal kost och inte utvecklat eller visat symptom på andra besvär. Snälla, säg att jag har rätt att vara arg. Jag måste säga att jag ringde upp dem. Och då jämför hon min dotter med ett hus. Alltså hon jämför det som att köper du ett hus och kommer på att det var en skada där, då kan du ju inte försäkra det då. Jag bara, nej, jag förstår det. Det förstår ju vem som helst. Men det är ju en skillnad på att du köper ett hus och det uppkommer en skada. Och ett barn som faktiskt är ett liv som föds med någonting. Jag förstår ju själv att hon bryter benet och sen försäkrar jag henne, så täcker inte det försäkringen. Men om någon föds med någonting, hon bara, det skulle du ha tänkt på när du var gravid. Jag ska väl säga att det här gjorde mig så arg och ledsen. Så jag tycker att vi fortsätter vlogga imorgon, för jag kommer bara gå runt och vara arg och negativ och nere idag. Gud, jag gråter i halsen. Vi hörs imorgon. Ska vi åka
till Valby. Det är alltså den här djurparken var på för ett litet tag sedan. Med den här mammagruppen som jag är med i nu. Och sen så ska vi även åka till Kappal och Lindex tillsammans med min syster och hennes son i eftermiddag. Så ska vi till mina föräldrar ikväll. Vi ska göra lite grejer helt enkelt. Först så har vi en tjej som har kladdat ganska mycket mat här. Har du kladdat? Ja. Så jag måste ta tag i det här, sen ska hon byta om. Men för övrigt så är vi klara. Så vi måste ner och hämta vagnen innan vi ska gå till bilen. Men innan det så måste jag bara visa er. Min mamma var så gullig. Kolla vad hon kom hit med i morse. Så fint. Alltså det här har jag tittat på jättelänge. Jag tycker att det är så fint. Jag älskar det här standardrandiga från Polen. Jag tycker det är så fint. Alice har det i grått. Och nu även i rosa. Så fint. Åh, jag älskar det här. Det här känns som ett set som jag skulle kunna köpa alltså exakt likadana, fast så att jag har liksom tre uppsättningar, för jag älskar polen. Idag så är vi på väg till Valby friluftsmuseum just nu. Det är en sån här liten djurpark typ kan man säga. Med lite fik och sådär. Gud, nu håller jag på att rapa mitt i allt. Nej, men dit är vi på väg nu. Vi ska träffa en tjej som heter Madeleine som är med i den här mammagruppen som jag drog upp på Instagram. Grejen var att det här var ett förslag. Egentligen skulle jag åka och bada idag. Men sen fick vi veta att de hade simskolor och sådär där. Så att där förstördes den planen. Men vi har sagt att på onsdagar ska vi göra någonting tillsammans. Det som jag kan tycka är lite tråkigt är att vi är typ 20-25 pers. Det slutar bara med att det ändå bara blir Madeleine och jag. Och det kan jag tycka är jättetråkigt. För mitt syfte med den här gruppen var ju ändå någonstans att det skulle faktiskt bli av. Jag menar absolut ingenting taskigt. Hur som helst, jag är så taggad på att bara få gå ut och gå lite. Det blir typ som en liten barnvagnspromenad. Man kikar på lite djur, tar en fika, ut i det härliga vädret. Jag har lite vårkänsla idag måste jag säga. För det är fint väder, jag har faktiskt inte så mycket kläder på mig om jag ska vara ärlig. Solglajerna är på. Och vi ska liksom gå ut i det här härliga vädret. Det ska bli så skönt. Jag har haft lite så här videotorka, kan man säga så. Jag har liksom inte riktigt vetat vad jag spelar in för videos. Och känt lite, alltså inte press, men jag har känt att mina vanliga vloggar känns så lika varandra. Och jag vill gärna vlogga de här dagarna när jag faktiskt gör grejer. Självklart vill jag också visa upp när jag är hemma. Men jag vill inte liksom under 4 vloggar i rad bara vara hemma och göra samma rutin liksom. Ni förstår säkert vad jag syftar på. Och i och med det så har jag frågat er på Instagram och ni hjälper ju mig som aldrig förr. Alltså ni har gett mig så mycket tips nu. Och jag har planerat att jag ska göra så mycket videos jag bara kan nu på era videoförslag. Jag är taggad. Men nu är vi nästan framme. Jag ska hitta en parkering. Och sen så ska vi möta upp Madeleine. Ni får hänga med på den här dagen. I thought we had something special. I thought I handled this so well. I know we had the right intentions. But somehow it came to an end. I was looking for a remedy. Just nu på ett fik som är här på Valby. Vi har varit ute och gått lite så där i det fina vädret. Och fika lite. De är iväg och byter en blöja nu. Och Alice har lite svårt att sitta still. Hon rör sig i vagnen för fullt. Så vi har varit uppe och gått och rört oss. Och just nu sitter hon i vagnen igen. Klockan är nu 3:15. Min mormor hade ringt så jag ska ringa upp henne. Vi ska vara här en liten stund till. Och sen så ska vi åka hem. Så jag kan byta en blöja och sådär på Alice innan vi ska åka vidare till lite shopping. Vi är hemma i hissen. Alice ligger och sover. Alltså kolla hennes stil. Fötterna är rakt upp. Vi ska ner i barnvagnsrummet och byta vagn tänker jag, för den här behöver vi inte ha nu när vi bara ska gå in i någon butik. Den här är ju lite bökigare att ta i ur bilen och speciellt också att liksom få plats med den. Men självklart, hon sitter ju som bäst i den här vagnen. Efter att jag har flyttat av Alice ska vi upp i lägenheten. Hon ska få byta blöja och jag måste kissa. Sen har jag mens idag. Ja. Så det känns ju som att så här, alltså jag har så ont så att jag måste verkligen ta
en Alvedon tror jag. Och sen har jag tagit på mig världens skönaste Victoria också. För att när jag har mens så kan jag inte ha någonting som sitter åt och trycker. För det känns som att jag får ännu ondare då. Jag kanske bara intalar mig. Men jag tycker att man blir så här. Alltså man blir lite svullen om magen när man har mens. Ni bryr er säkert inte. Men ni kanske kan relatera och förstå. Hur som helst, nu ska vi dra igång det här. För jag har bara ställt bilen utanför. Där får man bara stå i typ 20 minuter. Så jag måste skynda mig lite. Påklädd och klar igen. Jag känner mig så taskig. För Alice somnade i vagnen när vi gick en liten promenad där efter våran fika. Sen så satt jag in henne i bilen sovandes, tog ut henne i bilen sovandes, bytte vagn sovandes och nu ska jag återigen sätta in henne i bilen sovandes. Och grejen är att om hon inte får sova sin stund på dagen så kommer hon att vara väldigt så här otålig och gnällig senare. Så jag hoppas att hon verkligen kan sova trots att vi ska åka alla fyra i bilen och att jag ska krångla in henne i bilen igen. Men som det ser ut just nu så går det väldigt bra för hon sover fortfarande faktiskt. Här ligger hon. Min tanke var att jag skulle byta en blöja på henne nu också. Men jag känner att det känns så taskigt att bara göra ytterligare en grej så att jag stör hennes sömn. Så jag får helt enkelt göra det där. Jag tror inte vi ska vara där så himla länge. Vi ska gå in i två butiker. Typ den sötaste hängselklänningen jag har sett. Titta så fin. Kanske att det blir den här Alice ska ha på sin ettårsdag. Vi får se. Sen hängde de med upp till mig så lekte barnen en stund och vi hängde helt enkelt en liten stund till. Det var verkligen supermysigt. Nu är vi på väg hem till mina föräldrar där vi ska hänga en stund i tanken. Alice har varit så himla krävande om man kan säga så senaste dagarna där hon verkligen inte alls vill vara nöjd med någonting och inte sovit på nätterna och sådär. Så jag sov väldigt dåligt senaste dagarna. Så jag kände att idag var vi tvungna att göra massa saker för att hon ska kunna sova i natt så att jag också kan få sova. För sover man inte, då blir man typ helt slut. Och jag känner att jag behöver lite energi. Ett litet tips kan ju vara att har man barn som har lite svårt att komma till ro och som är missnöjda och så vidare så kan det vara bra att faktiskt göra grejer på dagarna. Om ni undrar så har hon kastat av sig mössan. Jag försöker sätta på den, hon vill verkligen inte ha på sig den. Som tur är så är det inte superkallt ute. Nu är vi på rätt våning. Nej, så därför kände jag att vi åker dit så får vi leka av henne lite. Och plus att då händer det någonting och förhoppningsvis så blir hon lite extra trött ikväll och sover lite bättre. Jag tror att det har mycket med att göra att vi har faktiskt bara varit hemma och myst nu måndag, tisdag. Och att därför har hon liksom haft ganska mycket energi kanske. Det har liksom inte varit så mycket intryck och sådär utan jag tror att Alice behöver lite action för att bli trött. Nu ska jag sätta in henne i bilen och så åker vi. Back,